Ett. Två. Kör. De är iväg, fyra hästar i bredd inledningen. Vi har längst in Gransjöns Rex, mellan hästar två Nordan Åkers Hotspot i tredje spår. Ella av Violetta, backar ner snyggt och prydligt, gör Sverker Torps Tenor. Snabbstartade har fem Montorps Varen gjort, fortfarande tre hästar i bredd invändigt. Gransjöns Rex, två Nordan Åkers Hotspot i tredje, trycker de till. Tre Ella av Violetta som ser ut att ta över kommandot in i svängen. Följer du rygg på ledaren, ett Gransjöns Rex. Där finns nummer två Nordan Åkers Hotspot fram där i andra paret, utvändigt fem Montorps Varen, invändigt finns fyra Sverker Torps Tenor. Vi har dem strax i mitten av svängen. Leder gör Ella och Violetta. Öppnar upp en lucka till andra hästen. Nordan Åkers Hotspot där bakom. Ett Gransjöns Rex 5 Montorps Varen. Där har vi också med nummer 4 Sverker Torps Tenor ut på långsidan. Nummer 3 Ella och Violetta trottar på där framme på väg upp till 500 meter. Galopp 1 Gransjöns Rex. Vi kommer upp till 500 meters passering. Nummer 3 LA Violetta öppnar 500 meter där på 2.24,0. Upp som andra har vi med Nordan Åkers Hotspot 1 Gransjöns Rex fram invändigt. Montorps Varen där bakom finns också Sverker Torps Tenor. När vi nu har dem med dryga 500 meter hem, avståndet ökar. LA Violetta drar på där framme. Öppnar upp många längder ner till Nordan Åkers Hotspot. Där har vi också Gransjöns Rex. Där finns även Montorps Varen. Vi går in i slutsvängen. Ella och Violetta ökar tempot där framme. Fram i spåren Montorps Varen. Vi har där nummer 2 Nordan Åkers Hotspot. Instängt läge nu nummer 1 Gransjöns Rex. Vi har 300 meter hem. Ella och Violetta, Stine Arnelöv har ryckt åt sig ett härligt försprång till de övriga. Det är tre hästars klunga där. Gransjöns Rex, Nordan Åkers Hotspot i spåren Montorps Varen. In mot upploppet galopperar Montorps Varen, lämnar upp Gransjöns Rex, en lucka mellan hästar. In mot upploppet kommer nu, men de har långt fram till LA Violetta som har det här under kontroll. Har ett härligt tempo under loppet, 1000 meter där på 2.12 cirka. Nej, det var inte alls det fel, 2.22. Vi har dem nu med dryga 50 meter till linjen. LA Violetta utklassar till synes sina konkurrenter upp som andra. 5 Montorps Varen hårt i Gransjöns Rex. Med segern till nummer 3 LA Violetta vinner före 5 och 1. Grattis Stine, hur känns det här? Tack så mycket, det känns bra. Mibjurman, hon var tvåa, men du fick köra den här och ni satte fart direkt från start och ledde med en hel del meter. Hur känns det under vägen då? Ja, det kändes väldigt bra. Känner du till hästen väl? Nej, jag bara kört den en gång förut. Hur var den upplevelsen då? Den var bra, men hon var lite galoppig då. Okej, ja, du är ganska rutinerad ponnykuskar, så att du kör. Men det här är årets första seger, såg jag. Ja. Ja, var det väntat tyckte du? Nej, jag trodde inte jag skulle vinna idag. Okej, du hade inte de förväntningarna. Men vad sa My innan till dig om hästen? Ja, att man ska sitta och hålla i och inte... Ja, bara. Och det gjorde du bra. Stort grattis! Tack så mycket.